galopp. Vem är du? Herr Nilsson. Ja, jag kommer. Jag sitter här på lille gubben. Så, nu. Så. Nej, men du har sett mig inte där. Lite. Oj, galopp, galopp, galopp. Du tog mig. Det är Herr Nilsson. Det är Annika. Och Mäcke Nilsson. Oj, oj, oj. Försiktigt, Maja. Försiktigt. Galopp, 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 galopp. Galopp.